Jag håller på att förbereda den här gamla bussen inför min allra första solresa. Och jag skulle precis köra hem bussen efter att ha fått en ny bakruta. Men när jag löser ett problem så dyker ett nytt problem upp. Där. Oj, oj, oj. Och den här videon görs i betalt reklamsamarbete med Reolink. Bussen är äntligen tillbaka. Vi har fått en helt fin ny ruta. Dock så upptäckte jag ett annat problem. När jag stannade och tittade under bussen så läcker det jättemycket olja. Alltså det droppar mycket olja. Kopplingen fastnar i botten när jag växlar. Och jag är lite orolig nu. För det här är ett stort problem. Jag ska i alla fall åka till en kompis som har en verkstad här borta. Han får hjälpa mig och kika på vad det är som är fel. Jag åkte till min kompis på Citybilservice. Hon är en verkstad till en annan. Där läcker den, ser du? Ser du den? Att den är helt kladdig. Ser du? Där! Oj, oj, oj. Det är läckaget här. Oj. Så vi behöver en ny slavcylinder. Det visade sig att slavcylindern var sönder och vi började ringa runt. Och vi ringde runt till typ 5-6 olika ställen. 4 veckors leveranstid. Så jag är klar. Någon sa att den inte ens finns att köpa, att de har slutat göra den. Men efter mycket letande så hittade vi en. Och den kommer förhoppningsvis nästa vecka. Ser du packningen? Den har ju åkt in. Min gode vän Shoresh, han lyckades göra någon MacGyver-lösning så att jag kunde återanvända den gamla slavcylindern. Så lägg i alla växlarna. Och sen till slut köra hem bussen hit. Så planen är att jag ska tillbaka dit nästa vecka och byta den här slavcylindern om den hinner komma hit i tid. Men jag tänker att nu bara kör vi igång den här dagen. Vi har mycket vi ska göra den här veckan. Jag har bestämt mig. Nu ryker golvet. Nu river vi den här skiten. Nu kan vi bygga ett helt nytt badrum. Woho! Jag tänker att jag inte ska göra golvet i badrummet själv. Utan jag ska anlita någon som får komma hit och göra det. Jag vill att det ska gå fort nu. Nu behöver vi att det händer grejer i bussen. Mina planer för badrummet det är att lampan ska bytas. Jag ska göra någon snygg förvaringslösning. Antingen typ ett badrumsskåp. Eller så ska jag göra bara som en hylla. Vi får se lite hur det blir. Och det ska vara massa växter där inne. Det ska vara lite så här jungle vibe. Nu sitter det ju en sån här Ikea som man liksom klämmer fast. Och den är lite klumpig och den har lossnat några gånger och sådär. Och jag tänker att jag ska sätta dit en av de här stängerna. Det här blev faktiskt så mycket bättre. Det jag har köpt är såna här glassidor. Som i skafferiet så trillar det liksom grejer ut. Och jag tänker att om man sätter i såna så kommer det inte trilla ut lika mycket. Om man sätter i dem bakifrån. Måste man plocka ut låten. Jobbigt. Så. Han väger ju en del.
Oh my god. Så nu kommer liksom lite kläder och typ skafferier och sånt trilla ut. Vilket känns bra. Jag har äntligen fått hem min kamera som jag ska ha bak i bussen. Alltså en övervakningskamera, men som också ska fungera som en backkamera. Då har jag valt att använda mig av Reolink. Gud, jag är så taggad. Oh my god, vad söt! Den ser typ ut som en liten robot typ. Den påminner om Wall-E! Gud vad söt. Den här kameran har nämligen 180 graders vinkel. Den här kommer med en solcell. Så den kan antingen drivas på solceller eller så kan den drivas med batterier. Så här ser solcellen ut. Så då bara pluggar man in solcellen i den här kameran. Och så sätter man fast den på taket. Så smidigt. Man laddar ner appen, skannar koden här bak. Welcome to Reolink. Please install Reolink app and scan the QR code on the camera. Ansluter sig till wifi. Och sen så bara funkar det helt klockrent. När man lämnar bussen, alltså om någon rör sig runt bussen eller om det är någon utanför som försöker någonting, så kan jag starta mikrofonen och prata med dem och de hör mig och jag hör dem. Hur är läget? Det finns siren på den här. Så att man kan starta en siren. Den har rörelsedetektor. Den startar när den ser någonting. Vilket man kan stänga av och sätta på för att spara batteri. Till exempel när man kör vill man inte att rörelsedetektorn ska gå igång hela tiden. Och sen finns det lampa på den. Man kan tända upp en stor strålkastare under natten om man känner att det är någonting där utanför. Eller man vill se någonting. Jag har satt den bak nu. Jag vill liksom kunna se när jag backar. Alltså bussen är ju liksom väldigt hög och väldigt lång. Så att det kommer kännas tryggt för mig att bara kunna starta appen och se vart jag backar. Om ni vill testa Reolinks produkter så har vi en rabattkod till er som är Kajsa and Ali 5. Och det ger 5% rabatt på ett köp hos Reolink. Så jävla cool! Det var nära 7 års olycka. Det vill vi inte ha. Det jag tänker är att jag ska byta gardinstänger så att man kan dra hela vägen. För jag vill ha lite mindre insyn. Det jag tror att jag behöver göra är att flytta ner persiennerna. Kommer den sitta så här. Så jag tänker att jag ska bygga ut den. Så att gardinen faller utanpå persiennen. Och då tror jag att vi behöver skruva ner. Men vi behöver också måla. Skruva ner de här först, måla, skruva upp de här, sen skruva tillbaka de här. Wow! Jag tänkte liksom att det här skulle vara liksom snabba quick fix. Men ju mer jag gör saker, desto mer inser jag att det är så mycket jobb för en grej. Då blir det liksom helt plötsligt 4 moment för att man ska göra ett moment. Det är så tråkigt att hela tiden ha persiennerna nere om man känner att man inte liksom, om man vill ha lite privacy. Det är därför jag vill ha gardiner som man kan dra hela vägen. Där det ändå kommer in ljus, men där man ändå känner att det är lite privacy. Plus att jag tycker det är rätt skönt här att ibland kunna stänga av en sida av bussen. För vi har ju liksom fönster runt, för det finns fönster runt hela bussen. Och ibland känns det skönt att kunna stänga av till exempel neråt. Alltså liksom härifrån och ner mot sovrummet. Eller kunna stänga av en sida och bak så att man bara har utsikt på den här sidan. Det gör att man känner att man får lite mer, men att man liksom inte är lika uttittad typ. Sen kan man ju diskutera varför man köpte en sån här buss. Jag har sugit till de här bitarna för jag tänker att jag ska sätta dem som klossar, alltså vad heter det, distanser. Så att gardinstången kommer ut en bit.
Men det blir bra. Man kanske skulle limmat också. Vet ni vad det sjuka är med YouTube? Så här att jag har liksom filmat i 8 timmar idag. Och det här som ni ser, det är nog kanske typ 10 minuter. Alltså det är så mycket som man gör som man inte filmar och som inte kommer med på YouTube. Alltså det är en hel arbetsdag jag har lagt på det här. Och jag har ju typ inte ens gjort något, känns det ju som. Men det tar så lång tid alltihop att det är helt galet faktiskt. Hämta lim. Tog 5 minuter. Men nu ska vi fixa det här. Så. Så smidigt. Och sen är ju planen att de här ska sitta typ här. Och då kommer gardinen att falla utanpå. Okej. Jag måste erkänna en grej. När jag satte upp de här, de första distanserna blev för korta. Så att jag fick liksom göra om allt det här. Men nu rullar det i alla fall. Och jag har testat med en gardin här. Så är planen att man liksom ska kunna slida gardinen hela vägen och liksom kunna ha den så. Det blir så bra. Jag måste visa er, jag har köpt den finaste mattan i hela världen. Oh my god. Visst är den helt magisk. Den här är så fin. Tillsammans med köket. Det är mycket som ska göras här inne. Men det roligaste är ju inredningen. Den här mattan, wow, det här kommer vara liksom... Det här kommer sätta tonen för hela bussen. Det här är liksom grundtonen. Så jävla snygg alltså. Fan vad taggad jag är nu. Nu vill jag ju bara flytta in igen. Ändra om. En grej som jag verkligen stört mig på som vi aldrig hann, det är att sätta de här kantbanden på sidan av köksbänken. Jag tänkte jag skulle fixa det. Jag måste flytta den här stolen för annars kommer jag inte åt bänk. Jag valde också att sätta fast sätet fast typ längre fram. Eftersom att det bara är jag som ska åka sen så är det mer nice att ha plats här bak än att kunna ha fötterna här fram. Men det blir bra. Jag ska bara kapa av det här sista. Jag vet inte hur den här videon blir. Men jag känner typ, för mig känns det i alla fall som att jag har gjort jättemycket den här veckan. Det börjar hända grejer. Det är liksom bara 4 veckor kvar tills jag åker. Men jag känner typ att jag kanske klarar det. Jag kanske hinner min gigantiska långa lista som jag har skrivit ner.
there is still hope. Jag är positivt inställd till det här. Alltså om man tittar på saker som måste göras, då är det ju liksom att bussen typ är kaputt nu då. Att slavcylindern är sönder. Det måste göras en service på bussen och jag ska göra service på bussen. Jag känner att it's still doable. Jag tänker att jag lämnar er här och så får ni gå ut och njuta av sommaren. Ni får jättegärna likea den här videon och skriva en supergullig kommentar och prenumerera på kanalen, så ses vi förhoppningsvis nästa vecka igen.